Jag lyssnar på det här radioprogrammet Stil som är rätt intressant ibland. Och det här sista programmet handlar om modetidningarna som journalister som var hemliga. De var alltså medverkande, de blev upplästa, de ville inte gå ut med sina namn, de ville inte gå ut med röst eller någonting, va. Och de säger att de måste skriva artiklar som har med annonsörerna att göra, va. Alltså det är direkta produktplaceringar hela tiden, och gör de inte så så blir de illa behandlade eller kan förlora jobbet och så vidare. Och det här är ju inte modetidningarna ensamma om. Jag kan tänka mig att Expressen, att det kan vara så där också. Men det verkar ju som du har ändå lyckats hålla på det, så att säga. Alltså men, sånt har inte förekommit mig veteligt på Expressen. Jag har jobbat där sedan 2001. Vi håller väldigt hårt på att vi betalar exempelvis våra resor själva om vi gör resereportage. Och att vi ska stå fria från annonsörerna och så vidare. Jag tror att den där problematiken, alltså det har faktiskt hänt att jag har blivit uppringd av så här PR-människor liksom, som har sagt att hej, vill du komma och kolla på våran klinik i Florida med en veckas semester typ. Nej tack, det vill jag inte göra. Och om jag vill göra det så betalar jag själv. Jag tror att risken, alltså Expressen är en så pass stor tidning, den går så pass bra. Vi har strikta etiska regler när det gäller liksom vad som är en muta eller inte. Jag tror att den där risken är större när det gäller dels frilansjournalister som inte har samma budget. För om jag vill åka, eller behöver åka någonstans för att göra ett reportage, så får jag göra det för Expressens pengar. Men om jag är frilansjournalist och vill göra ett reportage i Bulgarien eller vad det nu än är någonstans, liksom, då kanske resefirman sponsrar mig. När det gäller medicinbranschen så finns det väl en del gräsliga exempel när det gäller facktidningar. Jag vill minnas att jag tittade en del på en tidning som heter Medicament som verkade ha problem med det där. Med placering av artiklar och annonser. Så. Jag har aldrig blivit utsatt för det. Aldrig. Inte på Dagens Medicin, inte på Expressen. Jag tror att det där är ett problem för mindre branschtidningar och sen också det när det är frilansare. Hur är med hälsa? Är de skumma? Hälsa? De ägs ju av hälsokostbranschen. Ja, så det är nästan reklam alltihop. Ja! Ja, vi hade en fråga till mig. Men de är ju inte ens journalister. Nej, det sa de, ja. De gör reklam. Ja, herregud. Nej, det är ju en reklamtidning. Ja. Jag frågade henne. Anna, vet du om Läkarsällskapet i Sverige har gjort eller tänker göra någon sorts kampanj för att uppmärksamma situationen, eftersom det är de som betalar priset för de här, det som de pseudoläkare gör. Och uppmärksamma att ordet läkare måste vara legitimerad läkare, som Läkarsällskapet. Vet du om de har gjort eller tänker göra något? Alltså återuppta ordet läkare. Ja, alltså, jag fattar faktiskt inte riktigt varför de inte bråkar mer om det. Jag skulle bråka som fan om jag var läkare. Så, det är läkare som betalar priset. De måste fixa det på akuten när de här dumheterna. Jag tror att läkarna känner sig, alltså, jag tror att det kommer bland annat. Det som jag tror kommer bland annat på grund av det här med intresset för alternativmedicin på KD är att jag tror att fler läkare kommer att få lära sig mer om alternativmedicin i sin utbildning. Och det tror jag är en bra sak. Framförallt för att man ska kunna berätta liksom om att ja, men ta inte det, berätta för mig om du tar någonting så att det inte krockar med den medicinen du äter. Och liksom, ja, den typen av saker.
Men att man inte kan skydda titeln läkare som sådan, det begriper jag faktiskt inte. Jag försökte reda ut det där med Socialstyrelsen för några år sedan. Men jag kom ingen vart, och tydligen var det bara, det var mest jag som brydde mig om det, tror jag. Man kan ju förstå att läkarna inte vill tala i egen sak. Jag tror att det är bra att sådana som vi gör det här arbetet delvis. Ja. Ja. Var det någon mer fråga, tyckte jag så nog? Om inte, så tackar vi Anna.